Endast ett par hundra meter från havet här i Tal el Dada så ska jag presentera ett mysigt radhus med detta gemensamma poolområdet. Häng med in! Här på framsidan så har vi en rymlig terrass som även kan användas som parkeringsplats. Nedre plan består av vardagsrum, kök, ett sovrum och ett badrum. Från köket så finns också en terrass på baksidan och här finns även tvättmaskinen. På övre plan så hittar vi två sovrum och ett badrum. Och båda sovrummen har utgång till varsin trevlig balkong. Tveka inte på att kontakta mig på Skandiamäklare om ni skulle vilja veta mer eller boka in en visning. Välkommen hem!